Jag heter Lorentz Tovatt. Jag är 29 år gammal. Jag kommer från en lite mindre kommun som heter Ekerö utanför Stockholm. Men nu bor jag i Stockholm. Det har jag gjort i flera år nu. Min bakgrund är att jag har varit engagerad ganska mycket i ungdomsförbundet och i politiken ganska många år nu faktiskt. Delvis som professionellt engagerad. Men också ideellt, samtidigt som jag till exempel har studerat. Och då har jag studerat filosofi, statsvetenskap, retorik. Och nu är jag riksdagsledamot för Miljöpartiet de gröna. Och jag är dessutom klimat- och energipolitisk talesperson, vilket är väldigt roligt. Jag blev engagerad på grund av min moraliska övertygelse faktiskt. Jag kände att jag har växt upp i ett land som har en väldigt bra välfärdsstat och vi har det väldigt bra i Sverige. Och då kände jag att det var viktigt för mig att bidra till att även andra människor i andra delar av världen får ett bra liv. Och det här var det som drev mig in i politiken, och när jag tänkte efter hur jag skulle bidra bäst, så var det just klimatfrågan som jag tyckte var absolut viktigast. Och det var den som gjorde att jag valde Miljöpartiet också, för att Miljöpartiet är det parti som har bäst klimatpolitik. Och den frågan, just klimatfrågan, den är så viktig just för att den riskerar att hårt drabba fattiga delar av världen. Och det var det som gjorde att det var en moralisk övertygelse för mig. Ja, men jag kandiderar ju för att klimatfrågan är ju en sån viktig global fråga. Så att då är det jätteviktigt att EU och andra globala organisationer är så bra som bara möjligt på den frågan. Och jag hoppas att med min kompetens på klimatområdet så kanske jag kan bidra till att EU kan bli ännu bättre på klimatpolitik. Och jag kandiderade delvis faktiskt för att jag blev uppmanad att kandidera. Det var väldigt många i partiet som hörde av sig och ville det. Så att det var ju väldigt glädjande att folk hade förtroende för mig. Så det var största skälet till att jag kandiderade, men också naturligtvis för att jag hoppas att jag kan bidra med någonting i EU om jag väl kommer in. Vi får se. Just one short last note on this issue of public. Men jag märker det väldigt mycket när jag är utomlands att folk har väldigt stor respekt för Sveriges klimatarbete och sådär. Och nu tror jag det är så ännu mer just med tanke på Greta Thunberg och hela den rörelse som heter Fridays for Future. Men jag tänker att det är ganska svårt att få unga engagerade i politik. Samtidigt så är det kanske mest politiska partier som unga inte är jätteintresserade av. Medan man vet ju att unga idag är väldigt, väldigt engagerade i sakfrågor. Så att jag tror att unga bara har nya sätt att engagera sig på och att de snarare liksom uttrycker sig tydligt vad gäller sakfrågor i sociala medier till exempel. Så att jag satsar väldigt mycket på Twitter och Instagram och Facebook och sådär. Och jag märker ju att man får ganska så bra kontakt med unga människor idag via de kanalerna. Så det är väldigt roligt.